Alla kroppar är olika och behöver därför olika stomibandage för att säkerställa en tät förslutning. Till exempel, hur ser området runt stomin ut? Platt som denna? Inbuktad som denna? Eller kanske utbuktad som denna? Kanske är din stomimynning under hudplanet? Besvara 8 enkla frågor på Bodycheck på nätet för att finna den bästa produktlösningen för dig. Beställ gratis prover. Håll koll på dina produktlösningar med Bodycheck.